Tack snälla Ronny. Tack. För jag den? Det är en personlig liten grej. Tack. Tack snälla. Jag odlat. Går vi och delar ut såna här till alla komiker som har förtjänat det, kan man säga. Ja. Och... Högt i tak, vi håller ryggen rak. Välkomna till Snille och Smak. Sjung med i våran sång på scen och i salong, i Monteaterns paviljong. I detta avsnitt guidar Kringlan och Valle oss genom Flashback, ett av Sveriges största och mest kontroversiella diskussionsforum på nätet. Vi kommer gå igenom olika trådar, som det heter då, diskussionstrådar. Det kan se ut så här, att någon börjar med att slänga upp en fråga, om vi får en bild här. Den kommer första bilden. Titta. Då kommer en fråga här. Var kan man köpa halskedjor? Undrar någon. Det är signaturen Jojo Nille som undrar det. Och så blixtsnabbt ska ni tro att Jojo Nille får svar här. Om vi tar nästa bild, då kommer svaret som ett brev på posten. I halskedjaaffären. Och sen är det igång. Ja, men det är ju droger såklart. Och det är rasism och sexism. Och det är liksom väldigt, väldigt mänskligt mörker. Ja. Men nu blir det här blir lite glatt, tror jag. Det kommer en tråd här. Vi kan ta en till fram. Här. Där, bygga utedass på balkongen. Problemet är delikat för hans toalett är ganska liten och trång. Mm. Den blir inte större för att han förvarar sin cykel på toaletten. Armar och ben slår i. Han måste ha cykeln här, Valle. Nej, men det måste han inte. Det är mycket stölder i området. Han ville kunna använda toaletten till förråd och duschrum i första hand. Det låter jättesmart. Vet du varför det är en idealisk plats att ha ett dass på balkongen? Därför att det går ett stuprör precis där. Precis vid husfasaden går ett stuprör. Man ska koppla avloppet till stupröret. Bara koppla avloppet vidare till stupröret som löper på fasaden vid sidan av balkongen. Men det måste finnas åtminstone en alternativ lösning till problemet med för trång liksom, toa. Ja, men man får ju låta tanken vandra hur fritt den vill. Ja. Och då går det att hitta andra lösningar. Vi kan ta nästa bild här. Ställ cykeln på balkongen istället. Visst. Ja. Det är ju en lösning. Så kan man ju göra. Och här har vi väl ändå svar på ett tag. Nu går det inte att fortsätta, för det går inte att hitta ett argument mot den här lösningen, va? Man kan tro det, men vi kan titta vad Daddy Dimecruise säger. Nästa bild här. Jag tror ändå det blir smidigare att flytta tåg. Ja, men... Så där får du väl se dig överbevisad, Valle. Allt är inte smakfullt där, va? Så att vi har liksom fått välja de trådarna som går att göra. Som man kan stå och säga rakt ut. Rent sceniskt. Så att inte folk vänder sig. Man märkte att det är en sak att skriva i en bok och sen skicka iväg det. Men att stå själv och säga de sakerna och tog emot lite. Att det förekommer en del droger på Flashback Forum. Vi kan se här signaturen Stillis kan vi träffa här om vi får nästa bild. Som har käkat 900 gram lagerblad. Så här, tips från Cat Claw. Känner kraftigt opiatrus, illamående, kan inte läsa så bra. Men hur farligt är det egentligen? Har du här en vits att bjuda på? Ja, det har jag väl. På Borås station är det en kille som Göteborgs station, så är det en kille som ska köpa biljett. Köper han, kan få en biljett till Borås, så köper han, får han den. Sen så säger han, kan jag säga få en till Texas? Nej, det kan du inte få. Vad fan, du kan inte få en till Texas. Så håller han på rätt länge så jag kortar ner den. Till slut vänder han sig om och säger han, Texas, du får inte följa med till Borås. Ska vi bara känna lite på summan av bladen, 900 gram lagerblad? Ja, men vi har ju förberett lite här. Har du, till att börja med, vad använder man i en stor köttgryta? Riktigt stor, för ja, men att smaksätta stor, hela stor gryta. Kanske man har 1,5 lagerblad. 1,5. Eller? Har du det på dig så vi kan se ungefär... Ja, vi ska titta här. Om vi tänker att... Ja, nu får vi låtsas att detta är lagerblad, men det är motsvarande blad, va? Om vi tar i, så är det här vad man använder till kanske 4 kilo mat. Det ser knappt ut att vara 1 gram. Det är mindre än 1 gram. Om vi då tar och tittar på 900 gram. Och bara för en känsla av proportionerna. Så. Och då kan man... Ja. Sen kommer det en liten lustig knorr här på historien. Att det kommer fram här att det är lagerhägg som stilles. Det är inte lagerblad.
Jag forskar lite på lagerhäggen. Vi kan ta fram nästa bild här. Vad är det med lagerhäggen? Växtens blad är giftiga. Amen. Så du menar om det var dumt att äta 900 gram kryddblad så är det ännu dummare att äta 900 gram giftiga blad? Giftiga blad är så ännu sämre. Ja. För att 900 gram ätliga blad, det är mycket även om man är liksom ett pungdjur från Australien som lever på det, så är det mycket mat. Verkligen. Men att äta motsvarande mängd giftiga blad är nästan dumt. Finns det tillräckligt mycket människor på ett ställe så är ju vissa helt locko. Jag har hittat en jättestor frukostflinga, kanske världens eller åtminstone Sveriges största. Okay. Jag har märkt Coop special och jag vill göra något med den. Nu är ju intresset väckt. Ja. Världens, kanske Sveriges största frukostfling. Ja, men det är ju rekord, det är ju jättespännande. Ja, det är det. Jag har en lägenhet, det är ett vanligt hem. Jag har ett vanligt jobb, jag stämplar ut vid fem. Jag gillar korv och mos, jag gillar fredagsgos och en middag med en vän. Nu har jag nått ingen annan vet. En skatt som jag fann i ett cornflakespaket. Ring Financial Times, jag vill sälja mitt skop om en 6 cm flinga från Coop. Nu är det så fiffigt att det finns cornflakes under era säten. Ta upp oss en mugg. Som blir en fiffig maracas om man sätter handen för. Så här alltså, precis. Kom igen allihopa då. Vi slutar med showen vi gjorde ihop med en 6 cm flinga från jord. I nästa avsnitt hänger vi på slutfesten. Vi får även träffa Humor Sveriges framtid.